som också blandar sig i det där. Och från stopp. Vi har en varning på 39, det kommer han som om. Ja, stämmer bra det. Porscheföraren är, som kommer i fatt och är i utmanarkuppen, om man ska säga. Porsche Scandinavian kuppen. Och nu går ju Storbritannien igång också! Samtidigt som Jönsson gör en vagen galthopp över... Jag vet inte vad han gör i den här starten nu. Jag vet att han brukar kunna vara sjukt farsa. Sitter bakom den här tjänstin. Men hans farsa var bra med mig. Han var inte den bästa. Jag tror att det är Yeah.
Fredrik Aronsson, Fredrik Hermansson. Robert Hermansson ska det vara. Ah.
Jäklar vilken kamp han hade! Men mot maskinen! Vad fan, hur kom han dit överhuvudtaget? Ja, du! Så knuffade han fram här. Det är inte ens händerna på startknappen. Nu hör han också, nu har vi fått startknappen. Bakom man vill vara med och slåss om det där då.
kvartsfinalsplatsen tror jag. Så är det, och vi ser vad Tor har, och så ser vi grinden ryker igen. Känns som att mycket kan hända. Om allting verkar hända dessutom. Jag vet inte ens hur han börjar göra den där rullningen. Lyser fram tills man får svart flagg. Ja, ni ser det på femte platsen. Tror
tror att det var lite problem med oljetrycket där. Det såg inte bättre ut och det var en jättelampa faktiskt, oljetrycket. Ja, i SFS-bilen måste du kolla sig. Där har vi satt en oljetrycksmätare. Det sitter rakt upp i vindrutan. Det är bara för servicemekaniker att titta på. Ja, okej. Okay. Det ska inte bli något annat än toppen. Och vi ser ju värsta tryckesatsningen, eller det värsta sammanhanget ska jag säga, med Robin Larsson. Han kör som han är och tittar på. Timmy Hansen, ja. Och då är Jörgen Jönsson på väg med tvåa här i Erka. Timmy Hansens bil har inte varit den på snäppas underlaget, tycker jag det sett ut som. Så Jörgen Jönsson åker om Timmy Hansen på yttern där. Han använder inte ens gräsmattan. Och vi har Jörgen Jönsson uppe på en andra pass, Timmy Hansen på tredje. Och längst där bort i så är Johan Kristoffersson. Men han inte ser så kommer vi bli trea. Nej, Larsson som från början var snarare i formkrisen och framförallt som junior var ju väldigt, väldigt framgångsrikt och tog ledare också med Henke Johansson och Skenske. Jag har sett att man stödjer sig mot Lockerbjörn. Jag tror det var käpparna i grunden. Ja, jag tror det. Det har nog med åldern att göra. Och vi ser att Timmy Hansen har nu brutit också samtidigt som han får en svärdfärg. Vi har bara tre bilar kvar. Och det är Robin Larsson, Jörgen Jönsson och Annie Sehl. Frågan är om Annie var, om hon kan jämföra det här någonting med det hon har på med Marie Lacar någon gång. Jag är imponerad av Robin Larsson. Alltså han leder ett halvvarv, var ändå så åker han som om han jagade till ett bankrån eller något. Han vet ju det att får vi antagligen inte måla bilen här på oss. Det är lika bra att krämma bussen ur andra rektorn. Jörgen Jönsson har begynnat punktering på en andra plats. Annie Sehl, lagens bästa racing. Och längst ut på framspinnen, Tessa Johansson rakt på motklubb. Och nu är det mycket igen när det är starten. Det är kolossalt mycket igen när det är starten. Hanna Pettersson har ner mot första böj. Och det är så att Hanna Pettersson går rakt ut upp i ledningen av Jennica Jennefort. Ja, har du. Då smet hon emellan där. Då är det Werner som går på andra platsen. Hockey ligger på tredje platsen. Är det Peter Nordqvist som ligger på andra? Eller är det Camilla Wernersson? Wernersson är det som ligger på andra där borta. Sanna Hultgren kommer där ute då som en skjuten en kanon. Men det är Sandra Hultgren uppe i ledningen. Före då Wernersson till Peter Nordqvist. Sen igår på träningen också och bedömde att de var mjuka nog för att kunna åka på en dag. Vi ser att Camilla Wernersson utnyttjar allt i sin power där för att komma förbi Sandra Hultgren. Stenhårt där framme i A-finalen. Vi har Petra Nordqvist som ligger på tredje platsen. Fyra är nu Tessa Johansson, Tvärma, Jannica Jennefors. In i chikanen så är det Sandra Hultgren för Camilla Wernersson. Det gör det och vi ser direkt att Sandra Hultgren får en lucka där borta också. Hon får ju två bilar i sluckan ner till Camilla Wernersson. Hon får en varning på nummer 18. Tessa Johansson. Är det med då? Tessa Johansson. Tessa Johansson, ja. Hon ligger där på fjärde platsen. Sandra Hultgren fortfarande i ledningen ut på tredje varvet. Får vi så Camilla Wernersson. Hultgren åker lugnt och skickar sig av med Wernersson. Det är Tessa Johansson och Jennefors som är kämpare som de mår väldigt svärt och ovärdig just nu om fjärdeplatsen. Och vi har Sandra Hultgren alltså i ledningen. Nu är det Camilla Wernersson som Peter Nordqvist på en tredje plats.
själv att Gruff Rider har tvärniten och försöker göra ett omkörningsförsök på T.C. Johansson. Sandra Hultgren från Eda, så kommer då Camilla Wernersson närmare. Vi är ute på det fjärde varvet. Det är Sandra Hultgren Eda i ledningen före Camilla Wernersson. Wernersson försöker hitta lunken på Sandra Hultgren. Hon låter jävla på andra chanser. Det är Sandra Hultgren som är i ledningen. Och så kommer vi in mot chikanen. Det är fortfarande Sandra Hultgren före Camilla Wernersson. Wernersson är med hela vägen ner. Vi har Sandra Hultgren och Camilla Wernersson. Går in i målböjen. Petra Nordqvist, fyra, Johansson och femte platsen är ju då Jannica Jennerfors. Så har vi Wesse som försöker vara med och utmana. Håller Svedberg i andra platsen in mot chikanen. Stenhåll kanter borta. Han räcker till bredsidan av dig. För några år sedan och då blev han tvåa, han var tvåa i fjol också. Mm. Han har varit där och naggat på kanten hela tiden, Sebastian. Och nu har han fått en bra lucka där framme i ledningen. Nu har vi svart flagga på gång. Nu ska vi se vem det kommer att få den då. Det känns lite som att han har tagit in ett par meter, men mot Eriksson, det är för lång lucka. Det var ett problem, Svedberg, varför vi säger det? Det var så besvärligt att få på den andra plats. Och här är då Magnus Westman i kamp, Tobbe Svärd. Westman har bra fart, ligger strax på bakom i sista
Sven Eriksson från Hagfors Sportklubb. I ledningen i sin åtlast här på Kalmholmen 2015. Han kommer ner från backen. Det är dags för målsmack. Vi ser oss tillsammans. Och vi får Magnus Westman ta ut på förra platsen. Vem vinner? Och det brinner om bakhjulet på K4 Lander. Han tappar bakhjulet rakt in i Vast och skjuter.